love you. Nej men, hej alla meloner. Välkomna till ett nytt klipp. Jag har inte förstått det. Hej med alla meloner och välkomna till ett nytt klipp här på min kanal. Jag har varit borta så himla länge så att jag knappt kommer ihåg min egen kanal. Det är så skönt att vara tillbaka. Ebba. Hej. Jag... snart är det jul. Om man räknar med imorgon så är det morgonjul. I över imorgon så är det jul. Och det ska bli så himla roligt eftersom imorgon är det jul. I över imorgon då. Men det är så himla kul och jag... pappa har varit och köpt presenter och hållit på... Så det jag tänkte göra idag är också att läsa lite roliga sms. Så vi sätter igång. Och det första fina smset är från min bästa vän Cornelia. Men jag tycker den är så rolig. Det står ju som säger: hej Space, jag har fått reda på att vi ska leka imorgon, så det beror på om du orkar och kan och vill, bla bla bla. Men det tycker jag är så rolig. I början när det står så här: hej Space. Oh. Jag ska läsa lite fina kommentarer som jag har fått också. Jättefint. Så vi börjar. Och en kommentar som jag har fått här är, jag ska se här. Vad bra att du är här. Och jag, det prasslar faktiskt. Vi tror att det kan vara löv som Felicia går på. Och det är så här att, kan jag få vända på bilden? Det är så här att det prasslar när jag är i en video. Och då säger Cornelia så här: men det prasslar, äter du godis? och så heter det. Så skickade jag typ att, vad heter det, att jag saknade henne, att hon inte var, att Cornelia inte var med mig den dagen jag skulle fira att jag hade gjort 30 klipp. Och då så svarade hon så här: men jag är här. Det är jättegulligt. Jag ska leta efter en ny kommentar. Nu kör vi. Här har jag också fått en reklam, eller jag på att säga. Kommentar. Jag kommer inte läsa... det är ett litet svärord i den här. Men det är för att hon blev så himla glad att jag var frisk. Pip, vad skönt att du är frisk. Och på onsdag ska vara avslutning. Och massa fina smileys. Vad glad jag blir. Jag ska se här om vi har någonting. En... Ja. Vi kan se. Jag får helt enkelt leta efter en. Ja. Här är en jättefin kommentar som jag har hittat. När jag berättar att... Åh, herregud. Åh, nu klär jag snocken. Jag har hittat en kommentar från Cornelia. Så. Att hon, jag skulle fira 30 klipp och jag berättade det. Då så vet jag sedan så här, skrev hon så här, jag bara, det är ganska sent. Okej. Jag vill också vara med. Även fast jag är redan nere. Okej. Men den är så rolig. Jag älskar den. Över till nästa. Woo! Här har jag fått en väldigt fin kommentar av mamma också. jag gjorde ett filmklipp ganska länge sedan. Och då skrev hon så här: roliga filmklipp Felicia. Jättefin smiley. Vänta. Jag ser att den är det. Vänta, det är typ där. Roliga filmklipp Felicia. Ja. Jättefint att de skrev kommentarer till mig. Jag är så glad om. Ja då, jag blir så glad. Ska vi se här. Jag blir även jätteglad när ni skickar fina kommentarer till mig. Och glöm inte att skicka en tumme upp. Gärna får ni kommentera där nere. Och så glöm inte att prenumerera om ni inte redan har gjort det. Antingen gör ni där, om ni tittar på telefon eller på er platta eller padda.
Eller så trycker ni här någonstans om ni kollar på datorn. Ha det så kul. Och jag måste stänga av telefon. Hej då alla meloner. Hoppas ni har en jättegod jul. Och hoppas att vi ses innan jul också. Ha det gött. Hej då.